Jakten som inleds den 2 januari och pågår fram till och med den 15 februari eller till dess att Länsstyrelsen avlyser den samma. omfattar totalt sex vargar i Vidalenreviret som ligger på gränsen mellan de båda länen och som berör både Köping och Arboga kommuner. Om vi tar långa bakgrunden till beslutet så är det ju att vi efter förra årets inventering hade kommit upp till en nivå av varg i Sverige så att vi har fått en delegering från Naturvårdsverket att ha rätten att fatta beslut om licensjakt efter varg mellan Sverige. Efter det så har vi gjort en egentligen en analys av hela Mellansverige, länen tillsammans och kommer fram till ett, ett uttag vi kan ha.